dig med lack 15% när du kommer ut därifrån. Jag kör fel, vi går en extra. Scottsmith, nu får du fan hjälp. Han kommer ladda på trappen. Oh my god, vad gick i trappen? Pallet illusions suger. Han hoppade ner. Så står vi i pallet med trappen och så gick rakt in med den. Han är proffs, håll käft. Jag önskar att det var lika bra som honom.